Matkovic till Pepeljärk, tillbaka där. Kavalic till Matkovic. Ja, det måste man ge dem, att de Hammarby har ett väldigt, väldigt fint försvarsspel, och de är duktiga på vart de ska stå i de här situationerna. Matkovic. Slarpass där. Det är mål! Gabriel Diaz som gör sitt andra mål för kvällen. Där Hammarby med 1:20 kvar punkterar matchen, vill jag nog påstå. Sjätte raka segern är inom rekord för de tvåfaldiga svenska mästarna Hammarby.